3D-skrivare blir allt mer vanligt att använda vid olika typer av produktion, inte minst vid utställningsproduktion. Idag ska jag berätta lite mer om hur man kan använda det. Häng med! Additiv tillverkning eller 3D-skrivartekniken har utvecklats snabbt de senaste 15 åren och det blir en allt vanligare utrustning inom industrin, i verkstäder, labb och kontor. En 3D-skrivare kan också vara väldigt användbart vid utställningsproduktion. 3D-skrivare är framförallt bra till mindre produkter eller mindre serier av produkter eller vid enstyckesproduktion. Den vanligaste förekommande 3D-skrivartekniken är så kallad FFF eller FDM, Fused Filament Fabrication. Och det funkar så att den smälter en termoplastiskt filament eller tråd till tunnare trådar och sedan bygger lager utav dem. Så den drar in den här tråden genom de här slangarna och sprutar ut det till tunnare trådar genom ett uppvärmt munstycke och sen bygger det mot en plattform som skapar den här 3D-figuren. En annan vanlig teknik är stereolitografi som förkortas SLA. Och den funkar så att det är en laser som härdar en vätska mot en platta som sen sakta dras upp lager för lager. Så får man sin 3D-figur på det sättet. De olika teknikerna har sina för- och nackdelar. FFF eller trådskrivaren har den stora fördelen att den är ganska billig att skriva ut med och man kan använda en uppsjö olika material med olika typer av egenskaper, värmetålighet, olika typer av glasfiber, kolfiber, förstärkningar eller metallpulver. De här olika materialen kan med små modifieringar skrivas ut på samma typ av skrivare. De här trådarna är oftast 1,75 eller 2,85 mm i diameter. En annan fördel med FFF är att man får oftast ut en ganska färdig produkt när man har skrivit färdigt. Det behövs liten efterbehandling om man inte vill ha väldigt hög ytfinish, vill säga. SLA-skrivaren ger oftast väldigt fin ytfinish, men det kräver dock lite mer efterarbete. Den behöver oftast tvättas av de här 3D-modellerna och härdas med UV-ljus. De är också lite dyrare generellt sett och materialet är dyrare. Det finns lite mer begränsat antalet olika typer av material som finns tillgängliga. PBF eller SLS och andra typer av pulverskrivare är väldigt dyra maskiner som oftast används inom industrin eller på universitet. Den stora fördelen med dem är att du kan skriva ut väldigt komplexa motordelar till exempel direkt i metall. Och en annan fördel är att det omgivande pulvret funkar som en stödstruktur så du behöver inte göra någon annan stödstruktur. Och på så sätt så kan du göra överhängande former och svåra former. Binder jetting är en teknik som påminner om PBF, men istället för en laserstråle som smälter ihop pulvrets olika lager så är det i det här fallet ett bindemedel som tillsätts och limmar ihop de olika lagren av gips. Det blir väldigt fina modeller men ganska känsliga om man inte efterbehandlar dem med till exempel en härdplast. Det är bra att tänka på att man har god ventilation vid sin 3D-skrivare och inte har den precis bredvid sin arbetsplats. Framförallt med de här termoplastiska plasterna som värms upp så kan det frigöras ohälsosamma ångor och små partiklar som inte är bra att utsättas för över lång tid. En av de vanligaste och bästa plasterna att skriva ut med är sån här PLA-plast som bygger på majsstärkelse och som sen är biologiskt nedbrytbart.
För att kunna skriva ut en 3D-utskrift så behöver du en 3D-fil. Det vanligaste formatet för 3D-utskrifter är .stl. Och det finns en uppsjö med sidor på nätet som, där man kan hitta färdiga STL-filer. Ofta kan man gå in där och leta om man behöver någon särskild fil. Om man inte hittar det som man behöver så behöver man själv skapa den här 3D-filen. Och då gör man den med någon typ av 3D-program. I 3D-programmet så bestämmer man vilket mått och vilken form som en 3D-fil ska ha. Det man gör sen när man är färdig med utformningen är att man exporterar det till ett utskriftsprogram som oftast följer med den 3D-skrivare man har. I utskriftsprogrammet så bestämmer du hur den här modellen ska skrivas ut, med vilken kvalitet, vilken orientering och vilken hastighet. Du kan också välja hur stödstrukturen ska se ut för att det ska gå att skriva ut, men också hur homogen modellen ska vara. Det är också viktigt att modellen är helt tät och att det inte saknas några ytor. Det här kan ofta programmet varna för själv om den upptäcker sådana ytor. Det som programmet också gör är att den skivar upp modellen i tunna lager för att skrivaren ska förstå hur varje lager ska skrivas. Det är vanligt att man ser att man gör replikor med hjälp av 3D-skrivare. Det man kan tänka på då är att om man skriver ut till exempel i plast så blir ju inte den taktila känslan så lik originalföremålet. Det man skulle kunna göra då är att man skapar ett original med hjälp av 3D-skrivaren och sen gjuter av det och sen använder ett mer naturtroget material. Ett annat användningsområde som är väldigt bra för 3D-skrivare i utställningssammanhang är att göra skalmodeller utav landskap eller hus, sådana saker. Ett exempel där vi använder 3D-skrivaren är för den här ljushållaren till en interaktiv station där man gjorde olika val med ingredienser som skulle lysa upp. Då gjorde vi en sån här ljushållare för att skärma av ljuset från varandra och få rätt avstånd till själva ljuskällan. Här har vi en syrefri monter där vi har skrivit ut de här bågarna som ni ser här. Och det är för att kunna hålla fast de här bultarna när den monteras ihop. Tredjeskrivare finns i alla möjliga prisklasser, men man måste ju inte äga sin egen 3D-skrivare. Det finns en uppsjö med webbsidor dit du kan skicka din 3D-fil och sen få tillbaka din färdiga utskrift. Hoppas ni har lärt er någonting nytt idag. Hör gärna av er om ni har några frågor.